Jag kör genom de småländska skogarna på väg till Erik i Pilos. När vi sågs första gången så klagade han på att det var ont om damer som hade vägarna förbi hans gård. Men denna sommar så hoppas jag att jag ska hitta någon. Så jag inte behöver sitta här nästa vår med i min ensamhet. I sommar ska du bli kär. Jo, men det hoppas. Jo, men det tror jag. Erik hade tyvärr lite svårt att hantera anstormningen av tjejer till gården. Men hoppades förstås ändå att det skulle gå vägen. Ja, hej du. Hej, och vad snygg du är idag. Ja, man behöver inte bara ha gjort i hakan om man är bonde. Eller vad tänker du? Det går inte träsk och stövlar eller träsk. Du klär även i höstkläder, menar jag. Tackar. Och du ser glad ut. Ja, alltså livet är grymt vill jag säga. Det är mycket jobb, det har varit mycket roliga kalas och... Jag åker till Turkiet nästa torsdag och sen åker jag till Tjeckien i december igen. Men vadå, skojar du med mig? Vadå, vill du inte vara kär? Ja, men visst vill man vara det. Men... När jag gick in i detta så tänkte jag att detta kommer, ja, det kommer bli roligt. Det är inga konstigheter. Blir jag kär så blir jag kär. Och tänkte väl, ja, det är väl en liten chans, men det är värt att ta den chansen. Men jag tror det liksom blev till hela grejen också. Jag trivdes inte med mig själv i den situationen. Där jag skulle liksom ha så mycket tjejer runt omkring mig. Och att jag skulle välja. Och då blev jag helt plötsligt pessimistisk mot mig själv. Och jag trivdes inte med mig själv. Och trivs man inte med sig själv, hur hundan ska man kunna bli kär då? Ja, men hur dum jag kände mig när det skulle vara så helst med tjejer runt omkring. Alltså jag tyckte det bara var helt hopplöst. Alltså, ja, det trivdes jag inte alls. Det hade väl passat någon som var redan Don Juan. Men du vet att det där var inte min grej. Men Ida var ändå kvar. Ja, Ida var kvar och det var jag väldigt glad för. Och vi har haft... Vi hade roligt under resan med och vi har haft kontakt sen dess. Och det har jag ju med alla andra tre också. Ja. Men jag vet att de är här, tjejerna. Alltså, allt gjorde du inte fel då? Nej, jag har inte varit elak mot dem i alla fall och det kan jag ändå vara glad för. Ja, ja, men vi får snacka lite. Nej, jag är verkligen inte besviken, det är jag inte. Det blev bara inte som man hade trott. Jag har ju fått fyra härliga kompisar, men ja, så kan det gå. Det är mycket som går som man inte kan tro. Don't look at no strangers, no, don't give them any love. Den här upplevelsen har ju varit väldigt galen. Det var ju inte alls som jag hade tänkt mig. Men man gjorde det tillsammans på ett sätt. Hej, hallå. Och även fast det inte blev någon kärlek så slutade det ändå gott. Hur känns det att vara tillbaka, Ida? Ja, jag tycker det känns bra. Det känns lite som hemma här. Ja, faktiskt. Ja. Nej, men man känner det är väldigt skönt att komma hit. Så lugnt här. Du var här längst. Ja, det var jag. Dina tankar om sommaren? Ja, det var väldigt lärorikt. Man lärde sig mycket om sig själv och om Erik. Ja, det var bara en kul erfarenhet faktiskt. Fanns det någonsin någon stund mellan er två där ni kände att ni var så pass nära varandra att det nästan liknade kärlek eller början till kärlek? Men hoppades jag på det, men nej. Ingen säger allt. Hoppades jag på det, men nej. Det som inte funkar mellan mig och Erik, det är nog för att vi är väldigt lika. Vi är lite som typ ketchup och ketchup. Det blir liksom, för mycket så blir det liksom inte gott. Och man vill inte ha för mycket av det goda. Så det var nog det. Varför blir det inget för Erik? Varför går han inte till det? Jag tror inte att han har... analys, ja. Jag tror inte att han har träffat rätt än bara. Mm. Det känns som att vi kan sitta och spekulera, typ, vad ska du ändra på? Men det känns som att skulle någon av oss vara liksom rätt, då skulle det kanske bli något. Jag tror inte att det är så mycket att Erik måste förändras för att det ska bli kärlek. Alltså, alla kan förbättras, alla har liksom sidor som vi kan bli bättre på. Liksom. Ja, men säg ändå någonting, alltså, det kan ändå vara lärorikt att höra. Ja, men alltså, som man kan jobba på. Ja. Ja, men det är bättre på att lyssna och typ ge respons på när man pratar med dig. Det är väl sånt. Mm. Ja, det har man ju fått höra innan med. Ja, men det precis. Är ju illa att man inte tar upp det. Jag tror att du vet lite vad du så här, kan tänka på. Men jag tror inte att det är, jag tror att du kan hitta någon trots att du inte blir bättre på att lyssna. Alltså. Ja. Men egentligen, alltså lyssna på magkänslan bara. Och vara öppen för om det skulle komma någon som liksom... Som du säger, åh, den här tjejen, gud vilken brud. Liksom, då kanske du skulle anstränga dig lite mer också. Alltså jag tror att man gör det. Att när man känner att ja, men det här är någonting, då vill man förändras också på vissa bitar liksom, och anstränga sig lite.
och Mikaela. Mm. När du tänker tillbaka. Är det positiva tankar eller var det bara jobbigt? Eller hur tycker du att det Nej, var? Det var skitkul. Mm. Det har verkligen varit min roligaste sommar, tror jag. Oj! Jag har haft, ja, ja, faktiskt. Nej, jag har haft jättekul. Mm. Tack vare Erik eller tack vare tjejerna? Tack vare alla. Ja. Ja. Och sen har vi ju, vi har haft en kul höst också. Alltså vi har ju hört vid typ varenda dag allihopa. Vi har verkligen funnit varandra, allihopa. Erik känns som någon som man bara vill ta lite så här under sin vinge och liksom klappa lite på och tänka att det kommer säkert gå skitbra för Erik och han kommer träffa någon alldeles säkert. Ja, men det är kul att se att ni alla ändå tänker positivt om den här sommaren. Ni har haft en bra sommar, ni har gjort vänner i varandra om inte annat. Ni har fått nya vänner. Och det är ju någon form av kärlek det också. Ja, absolut. Hej då. Hej. Jag ångrar verkligen inte att jag var med i detta. Det gör jag verkligen inte. Det var inte roligt. Jag hörde något sånt litet citat om att hitta kärleken. Men man får kyssa många grodor innan man hittar sitt svin. Men det är ju en tråkig syn på det hela. Men jag vet inte. Det kommer nog, ska vi se. Nej, vänskap är inte fy skam såklart. Men jag hoppas ändå av hela mitt hjärta att Erik till sist hittar sin stora kärlek.